Hej och välkomna till näst Nintendo Switch Online. I förhållande så spelar jag lite Donkey Kong 3. Och idag så ska jag spela Wrecking Crew. Och ja, det är gjort 1985, samma år som Super Mario Bros. Så att jag aldrig kört det här. Så det ska bli lite intressant, men vi kör väl first. Oops, vad händer? Ja, jag tror vi kör first play game just nu. Mario Start i alla fall. Är Mario med det här spelet? Det visste jag faktiskt inte. Ja, nu vet jag det. Nu ska vi se här. Okej, så man kan dra sig. Ska man ta sönder väggar? Det är typ det jag vet. Sen varför man gör det, det vet jag inte riktigt. Har vi någon annan knapp? Nej, det verkar bara vara... Oh, shit, tjena. Jag vet inte om man kan ta fall damage. Kanske. Wow. Ja, det sket ju sig lite. Nu kan vi inte komma upp dit riktigt. Wow! Jag blev destroyed. Okej, vi har fem liv i alla fall. Kommer ja, det resettas nu då. Så det gäller att man... Okej, så det gäller att man liksom tar de här först innan man spränger bomben då, antar jag. För nu borde vi kunna spränga bomben. Boom. Så borde vi kunna... Kan vi inte ta sönder den? Jo, det kan man, men det tar tid. Okej. Ja, då tar vi de här så länge. Nice. Jag vet inte vad det är som jagar mig riktigt. Jag tror det är en robot, kanske? Frågetecken. Okej, men jag behöver liksom... Nu har jag tid här på mig. Kan jag hoppa? Jag tror inte det. Sådär. Jag måste ta sönder den med. Nice. Jaha. Okej. Det är så här det funkar alltså. Fas 2 nu. Behöver längst upp här. Så det är ganska mycket strategi det här ändå liksom. Man ska... Ja, det gäller att göra allting i rätt ordning egentligen. Men det ska jag nog kunna lösa. Okej, de här kan inte riktigt ta mig på något sätt. Men... oh shit. Kan jag gå runt här? Ja, det kan jag. Okej. Okay. Nice. Vad är det för dörrar typ då? Det vet jag inte riktigt. Vilken så? Sprängs de? Oh! Vänta, dog jag? Huh. Nej, jag klarade av det. Jaha. Okej. Okay. Då så. Easy win. Nu ska vi se. Vad är det för dörrar? Det förstår jag inte riktigt än. Men det får vi nog lära oss. Vi tar sönder dem i alla fall. Nu kommer han där. Då går vi bara runt här. Easy win. Wow. Okej. Kan jag komma upp på något sätt? Hoppa. Jump. Båda samtidigt. Eller någonting. Det verkar inte riktigt gå. Jag kan inte döda honom. Jag tror jag måste dö i så fall typ. Om jag inte kan gå in i dörrarna på något sätt. På något sätt. Kan jag det? Det kanske jag kan på något sätt. Bara att jag typ inte har förstått det än. Vi ska se. Om man trycker på A vid en dörr. Vad händer då? Ah. Hur ska jag gå in då? Kan jag gå in? Jag trycker upp, jag trycker på det mesta. Nej, okej. Men vi måste ju typ kunna det. Eller? Vad? Jag måste ju typ kunna göra det. Eller? Nej, det måste jag inte alls. Jag är dum i huvudet. Jag tror jag failar nu. Jag vet inte vad dörren är till för faktiskt, men jag tror vi failar nu. Ja, det är väl bara dör då antar jag. I guess. Jag tror vi måste... nu ska vi se. Jag tror att det är så här man ska göra. Please, kan jag få spela? Nu ska vi se, där nu. Så vi måste ta bort dem här. Så går vi runt. Och så måste vi gå tillbaks igen då. För att kunna gå på denna tunnan och så kan vi gå ner. Okej. Okay. Så det här är pro-strat, hörni. Nu ska vi se. Sådär. Sticker vi bort hit. Ta bort de här grejerna. Går vi ner hit. Det var ganska lätt. Men det gäller bara att man tänker när man utför helt enkelt. Nu ska vi se. Sådär. Tror vi klarar av det. Ja, ganska intressant spel. Men... ja, vi ska se nu. De mörka väggarna är väl lite svårare att ta sönder tror jag. Så det får man komma ihåg. Alltså, får vi göra så? På en bomb. Eller dör vi då? När vi trillar ner. Alright. Ja, då går vi bara runt här. Det gör ju inte så mycket man trillar ner egentligen. Eller kan man flytta sig efter det är gjort kanske? Så? Ja, det kan man faktiskt. Okej. Okay. Wow. Alright. Jag tror vi ska så här nu. Boom. Och så aktiverar jag bara. Ska nog bara göra så här nu tror jag. Innan de kommer upp helst. Sådär. Okej, men det här var ganska nice. Hur ska vi göra nu då? Oh. Okej. Okay. Det visste jag faktiskt inte. Oh shit, nu kommer de här.
Det är lugnt förresten. Sådär. Yes, jag klarar av det. Ganska nice ändå, alltså det är ganska kul. Bonus stage, okej, nu ska vi se. Go find the coin. Ja, men det här kommer vara omöjligt ju. Det är bara... Oh. Det är bara att ta sönder de här ju. Där fick vi den. Mario found the coin. Nice. Okej, så man får så många poäng, det är kvar där liksom. Okej, men det är ju ganska bra. Nu ska vi se. Fas 5 då alltså. Vad ska vi göra nu, frågan? Vi ska väl... gör så kanske, antar jag. Innan vi dör. Please, okej. Okay. Det var nära, men jag tror det var så man skulle göra. Fas 5, 6 menar jag. Hur ska vi göra nu är frågan. Jag tror att vi kanske ska... Ja, den gjorde ju ingenting. Det var ganska dumt gjort faktiskt. Ska vi bara ta sönder väggarna kanske? Jag vet inte. Vänta lite bara. Okej, nu kör vi igen. Nu ska vi se här. Jag kan inte flytta mig i luften. Wow. Men jag måste ju... Jag måste ju gå runt här och ta bort de andra också då, antar jag. Jag förstår inte riktigt vad det ska leda till det här. För det finns ju en där uppe som vi inte kan ta riktigt. Hur ska vi ta bort den då? Det vet jag inte riktigt. Vi måste ju på något sätt liksom vända mig så. Ingenting egentligen. Någonting har vi gjort fel förmodligen. Ja, man kan gå runt där. Okej, nice. Jag tror inte vi kan göra någonting. Det är lite synd, men... Vi kan ju inte ta oss dit liksom. Vad händer om man spränger alla bomber? Får vi något då? Nej, får väl dö då. Ja, hörni. Jag vet inte hur man ska göra här riktigt. Kan det vara så att... Ja, vi får inte ta bort de här direkt då alltså. Så måste det vara. Vi måste vänta med det liksom. Och ta bort den här i mitten först. Typ där. Oh shit. där skete sig lite. Har vi ett liv kvar eller? Jag tror det. Nej, game over. Hopp. Ja, jag tror jag förstår vad man ska göra på den nu i alla fall. Vi kör väl en gång till här nu liksom bara. Vänta, vi får börja här igen. Shit, vad nice. Tack Nintendo. Nu ska vi se. Då har vi en till chans. Come on. Let's go. Jag vet inte vad man ska göra med bomberna egentligen, men de finns väl bara där liksom. Vi gör så här i alla fall. Vi sticker hitåt. Hoppas att det funkar. Så kommer han där. Shit, vad nice. Okej, vi... Det här kan nog gå. Där har vi den, gött. Då går vi ner hit, tar sönder lite grejer. Innan de kommer helst. Nu ska vi se här. Wow! Ja, men det där var inte snällt alltså. Det där var inte snällt. Nej, nu gör jag så här faktiskt. Jag vet, det är cheats, men det får det vara nu. Nu ska vi se. Där har vi den. Nice. Nu kan vi bara gå upp här. Boom. Måste vi ta bort de här med nu? Jag tror det. Vi får gå ner här. Vänta lite bara. Okej, sådär, nu kör vi igen. Nu ska vi se. Där och bam. Det borde väl lösa det. Så är nice. Okej, fas 7 nu då. Nu ska vi se här. Det är två sådana längst upp. Vi har två bomber och så har vi någon bakom som går runt. Jag vet inte. Men den här borde väl inte vara så svår eller? Oh! Vänta. Jaha, den är... Ja, det är bara så här ju. Easy win. Okej, ja, det där var inget svårt alls egentligen, men... Sure. Fas 8, nu ska vi se. Denna är väl lite intressant. Jag tror vi måste ta oss upp längst upp först, liksom. Det kan vi inte förresten. Vi får väl... Vi gör så här då, antar jag. Det finns väl inget annat sätt egentligen. Så vi börjar... vänta. Jo, det kunde man göra. Okej. Så får vi gå ner här. Ta bort en i taget, liksom. Se till att få med alla. Så man inte lämnar någon sån här steg kvar någonstans liksom. Sådär. Nu ska vi se, jag vet inte riktigt vad de håller på med, men det skiter vi. Oh shit, nu kommer de faktiskt. De verkar gå ner allihopa, de är helt dum i huvudet. Ah, ja. Nu ska vi se. Okej, de går efter mig, okej. Okay. Ja, det här, ja. Nu ska vi se här. Det här kan bli lite jobbigt, boys. Så. Spräng den, så.
Nu är de ju fast där typ, eller inte riktigt. Sådär. Okej, vi klarar av det. Nice. Då går vi vidare till fas nummer... Oh, bonus stage. Okej, nu ska vi se. Nu måste vi vara lite snabba igen då och hitta coinen någonstans. Okej. Den är förmodligen liksom... Oh, där var den. Nice. Mario found the coin. Undrar vem den andra gubben är som går runt där. Jag förstår inte riktigt vem det är, men ja. Vänta lite nu. Den här dräkten som Mario har här. Kan det vara så att den är liksom typ så här... idén till Mario Maker-dräkten? Det känns nästan som det, alltså. För jag menar, det finns... Jag tror inte Mario har haft den här färgen innan, liksom. Så det är ju ganska häftigt, egentligen. Men nu ska vi se här. Vem kommer han... Vilket håll går han åt? Han går åt det hållet, gött. Nu ska vi se här. Då får vi ta bort den här skiten. Oj! Det var inte så jättesmart. Får väl dö då, antar jag. Så bomberna ska vi egentligen inte röra för mycket nu, tror jag inte. För då kommer vi bara råka spränga något annat, liksom. Så vi försöker hålla oss undan dem. Den kan vi spränga. Det är inget problem. Ska vi bara ta dem här, typ. Så. Nu ska vi se här. Åh, oh, tjena, tjena. Vi kan ju ta bort det här nu. Nu ska vi se. Oh, shit. Där skete sig lite, alltså. Det var inte jättelätt det här, hörni. Men det ska vi nog kunna lösa. Nu ska vi se. Okej, den kan vi ta bort. Sen måste vi ta oss upp. Aj. Nu gäller det bara att vi aktar oss här. Oh shit. Vi ska se här nu. Det blir lite farligt här ju. Men han vänder ju sig om. Hur ska jag kunna göra det då? Det går väl inte? Nu ska vi se. Ska jag bara klättra direkt upp? Vänta, om jag gör så, då kan han inte ta sig ner. Easy win. Så gör vi så här, då är jag screwed förresten. Alltså skit. Jag gör så här. Det här var ju svårt typ. Vi får väl gå runt. Snälla, jaga inte mig. Han jagar mig. Det är båda två för sig. Kommer vända sig om snart säkert. Please don't vend. Och han vände. Åh, det är lugnt, han räddade mig. Tackar, tackar. Alltså... Vad gör du? Vem är han? Jag är ju fast här nu. Ja, jag får väl dö då. Så. Ja, den här är nog lite för svår för min... för mig, helt enkelt. Vi ger det ett till försök. Sen får vi nog faktiskt ge upp. För sen är det nog dags att avsluta ungefär. Men nu kan vi gå upp här om vi vill ju. Då tror jag vi gör det. Sådär, nice. Oh shit. Snälla att han inte sönder min stege nu. Bort med dig. Wow. Vänta, jag tror jag har det nu. Kanske. Snälla. Okej, jag klarar det. Nice. Nu ska jag bara gå ner hit. Och ta bort den. Oh my god, det där var riktigt nära. Oh shit, så var den himla eldboll vid andra sidan med. Okej, okay, ja. Vi klarar av det. Nu ska vi se. Jag tror... Ja, vi kan kolla lite i alla fall. Men jag tror vi ska... Nej, vi ska faktiskt avsluta nu. För jag måste sticka nämligen. Men, ja, tack så mycket för att ni kollat i alla fall. I nästa avsnitt så vet jag inte vad det blir riktigt. Det får Nintendo bestämma. Så, ja, tack så mycket för att ni kollat. Om ni gillade videon så är det bara en like. Så ses vi i nästa avsnitt. Så, ja, hej då!